Saudiarabien dödar fotbollen. Det är en mening du säkert har hört lite överallt. Man kan se den på varenda kommentar. Saudiarabien har varit ett hett ämne inom fotbollsvärlden, speciellt ur ett europeiskt perspektiv, då ja, den håller på att förändra fotbollen vi känner till. Saudiarabien gör ju så att sporten blir mer internationell, men dock de gör det tack vare pengar. Massor av pengar. Ja, man kan få vilken spelare man vill för massa pengar. Många är emot Saudiarabiens inflytande eftersom det inte finns några gränser för övergångsaffärer längre. De kan ge löner som är enorma och Mellanöstern har verkligen lyckats. Jo, lyckas få till sig Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, N'Golo Kanté, Kalidou Koulibaly, Ruben Neves, Hakim Ziyech, Edouard Mendy, Roberto Firmino, Marcelo Brozovic. Det är helt sjukt. Och man kan ju verkligen undra, vad kommer de göra där borta i Saudiarabien? Kommer det bli som i Kina för ett tag sedan där de bara får dit massa spelare och sen så händer ingenting efter ett, två år? Eller kommer det här bli en ny storledande nation i fotboll, en ny stormakt? Europeiska klubbar är oroliga eftersom det är svårt att konkurrera.